välkomna till Glimt. Vi är här på tjejkväll i Karlstad och det är väldigt hög stämning, det är mycket folk, det är väldigt trevligt och lugnt. Vi har pratat med en hel del trevliga tjejer och killar och vi ska prata med några till, så häng med! Varför är ni på tjejkväll ikväll? För att det är mycket rea och då får man passa på. Har ni gjort några bra fynd? Nej, inte än, men kanske senare. Har du gjort några bra fynd? Jag har köpt väldigt bra jeans från Everdimin. Härligt. Det är ju väldigt mycket folk. Varför tror ni att det är så mycket folk här ikväll då? Mycket rea. Och sen träffar man ju många människor också. Sådär. Vad är det bästa med den här kvällen då, tycker ni hittills? Jag vet inte, men typ att det är mycket rea. Så man kan köpa mycket för lågt pris. Varför är ni här på tjejkväll ikväll? Shoppa. Har du gjort några bra fynd då? Ja. Ja. Mamma har gjort bra fynd. Ja, en liten sjal blev det. Inte mer än så länge. Än, jag har inte hunnit längre. Har du gjort några bra fynd då? Nej. Vad tycker ni är det bästa med den här kvällen då? Det är mycket folk. Ja. Att det är mycket folk, det är väl första gången hon är med. Man träffar många. Är det något speciellt på programschemat som ni ser fram emot? Nej. Nej. Vi har väl inte hunnit lokalisera så mycket än. Vad gör du här på tjejkväll ikväll? Ja, jag ska shoppa. Har du gjort några bra fynd då? Ja. Du känner dig nöjd? Sådär. Är det någonting som du ser fram emot här ikväll? Jag vet inte. Det är kul att det händer någonting i stan. Ja. Varför är ni här ikväll? Ja, jag tänkte jag skulle känna den värmländska gemenskapen. Det låter härligt. Är ni här för att shoppa lite också kanske? Ja, kanske. Det beror på om man hittar någonting. Har ni gjort några fynd då? Alltså vi kom precis och vi har inte hunnit. Men visst är det härlig stämning, det är trevligt med musiken. Kommer ni vara kvar länge ikväll tror ni? Ja, men en stund i alla fall och kolla runt lite. Det verkar jättemysigt överallt och det är så kul att se när folk är ute. Varför är ni här ikväll på tjejkväll? För det verkar vara roligt och vi ville ha lite egen tid på stan. Ska ni shoppa någonting eller har ni gjort några bra fynd redan? Ja, vi har köpt slime från TGR och vi ska gå och köpa lite mer saker. Trevligt. Är det någonting som ni tycker är extra kul här ikväll? Jag vet inte riktigt. Vi har varit på olika ställen men det är lite sådär. Ska ni gå och lyssna på lite mer musik senare också? Ja, jag tror det. Vad gör ni här nu? Vad är det som händer här? Ja, det är ju tjejkväll ikväll. Vi är ute och shoppar. Har ni gjort några bra fynd? Ja, det har jag. Ja, det har jag. Jag har gjort bra fynd till mina barnbarn. Trevligt. Och vad är det du gör nu? Nu ska jag vinna en minibil. En sån. Det låter jättebra. Har du gjort några bra fynd här, Hans? Jag bär bara. Vad gör du här ikväll på tjejkväll? Chillar. Chillar, tar det lugnt, inte shoppar? Jo, väldigt mycket. Har du gjort några fynd då? Nej. Du är här tillsammans med kompisarna? Ja, och mamma. Är det någonting som ni tycker är extra roligt med den här kvällen då? Jag vet inte. Musiken, tjejerna? Tjejerna, exakt. Hoppas att ni får en jättetrevlig kväll då. Tackar, samma här damen. Varför anordnar ni en speciell kväll för tjejer i Karlstad centrum?
Det är ju inte bara för tjejer, men det är temat är tjejer. Och det är ju bara för att vi ska ha en jättetrevlig kväll tillsammans allihopa. Gå ut och umgås, njuta, shoppa, käka gott, träffa människor. Brukar det vara bra uppslutning tidigare år och så? Ja, det är jättebra. Det är bara växer för varje år. Det är helt grymt. Härligt. Så är det 10-årsjubileum i år. Vad är det som gör det så populärt? Ja, men vi har ju hållit på med det här i 10 år. Och förra året så hade vi både Västerås och Uppsala cityledningar som var här och tittade. För tjejkväll i Karlstad sprider sig över hela Sverige. Så att de flesta städerna vet om att det sker. För det är så otroligt höga försäljningssiffror på butikerna som har kedjor i Karlstad. Kul! Är det viktigt att anordna sådana här arrangemang i centrum, tycker du? Ja, jag tycker att det är jätteviktigt. Vi vill ju ha en livfull stad och vi jobbar ju för en attraktiv stadskärna. Så det här är ju en del av det arbete som vi gör. Centrum Karlstads tjejkväll är mycket populär och firar 10 år i år. Det bjuds på liveband och dansuppvisningar, provsmakningar och förstås massor av bra erbjudanden i butikerna. Men kvällens absolut mest populära händelse var utan tvekan utdelandet av goodiebags. 500 stycken delades ut till kunder som handlat för 500 kronor under kvällen. Och kön till utdelningen sträckte sig från Soltorget och nästan hela vägen till Järnvägsgatan. Tror du att du kommer få någon goodiebag här? Jag vet inte, min kompis är längre fram så jag hoppas på det. Hoppas på det. Har ni gjort några riktigt bra fynd ikväll då? Hennes mamma har gjort bra fynd hoppas jag. Så. Trevligt. Vi får nog ta del av den goodiebagen. Det låter jättebra det. Vad har varit trevligast här ikväll än så länge då? Att titta i affärer tror jag och gå runt bara. Tror ni att ni kommer få någon goodiebag här då? Ja, kanske. Tror det. Har ni gjort några bra fynd ikväll då? Ja, inte så jätte. Typ kläder. Trevligt. Vad tycker ni är det bästa med den här kvällen då? Att träffa sina vänner. Ni står ju nästintill först i kön här. Kommer ni att få någon goodiebag då tror ni? Ja, jag hoppas på det i alla fall. Har ni handlat mycket nu då så att ni förtjänar att få en sån här goodiebag? Ja. Så här, vad är trevligast ikväll då tycker ni? Jag tyckte det var kul att stå här och lyssna på musiken. En riktigt trevlig kväll för ett tjejgäng kan jag tänka mig. Ja. Du står sist i kön, hur känns det? Ja, det är inte så roligt, man vill vara längst fram. Tror du att du kommer få någon goodiebag? Nej, jag tror inte det. Det ser mörkt ut med andra ord. Det gör det. Vad har varit trevligast här ikväll då? Att det är så bra erbjudanden i affärerna. Har du gjort någon bra fynd? Ja, det har jag. Några stycken. Härligt. Och så håller vi tummarna för dig att du får en goodiebag här nu då. Ja. Ni har fått varsin goodiebag. Har ni hunnit kika lite vad det är i? Nej, det har vi tyvärr inte gjort. Men det ser väldigt trevligt ut där nere. Så jag tror det är något spännande faktiskt. Ja. Har ni haft trevligt här ikväll? Ja, jag kom nästan precis hit. Men hittills har det varit väldigt mysigt. Vad har varit det bästa här då, tycker du? Det är nog underhållningen faktiskt, där på Soltorget. Nu har du lyckats få dig en goodiebag. Vad är det för spännande i den här påsen? Ja, lite rubb och ha på kryddor. Farlig rågrut, få en bandana var det. Ja, sen vet jag inte allt vad det är. Titta här, lite godis. Tortilla chips. Den var tung den här kan jag säga. Ja. Proteindryck eller mat. Jag ska bli nyttig. Titta här. Nej, nu ska jag inte bli nyttig. Nu blir jag chips. Det är inte så nyttigt. Men det är gott. Jerk spice. Det var mycket mat i påsen. Den har jag aldrig testat, det kan jag bara säga. Lite papper och sådana grejer. Knäckebröd. Ja, det vet jag inte. Tuggummi. Det ser ut som att det står presentkort här. Det är lite nyttigt, lite icke-nyttigt. Ja. Hur? Så det var lite av varje kan jag säga. Verkligen. Och sen bra påse att handla i. Med. Det låter jättebra. Kommer du använda den på stan sen? Förhoppningsvis ja. Like me, I need to, like music, come find out my name.